välkomna till en helt ny video. Idag ska jag uppfalla på lite folk som springer maraton. Som ni vet så är det 42 195 meter och det är 1000 personer som springer. Bland annat Monsenö. Ni ser lite folk där framme. Det är de som ska kolla. Det kommer skitmånga. Jag har sett så många. Det här är rekord. Det kommer skitmånga. Jag har aldrig sett så många i mitt liv. Det kommer jättemånga löpare. Det måste vara någon av dem som är Måns. Annars så blir det inte Måns. Kom igen nu. Det är jättemånga. Måns. Månsi. Måns. Eja. Bara 2 mil. Kom igen nu. Kom igen nu. Monty boy, kom igen nu, du kommer jättemånga, woho! Kom igen nu, någon av er måste vara Måns. Någon av dem var inte Måns. Men, kanske någon har tomt. Jag vet inte. Det måste vara Måns. Ja, det är väl bara typ. Hej, hej, hej! Vad 2 mil kvar! Nej. Gå in och svara till mig. Det är kul. Det måste vara Måns. Måns! Det var inte Måns. Okej. Trevligt. Det kommer en drös. Och det kommer en hel drös med folk. En hel klunga. Det måste vara någon av dem som är Måns. Måns! Måns! Måns. Ser jag Måns? Ja. Är det Måns någonstans? Måns. Måns. Nej, jag såg ingen Måns. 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 Nej. Jag trodde det skulle vara Måns. Det var inte Måns. Eller det kanske är Måns. Jag vet inte. Och det kan nog vara Måns. Det kan nog vara Måns. Jag vet inte. Det är många. Och är det Zlatan? Oh my god. Men tätt här på kommer en till klunga. Det kommer jättemånga. Ja. Det är sjukt många. Man ser dem komma. Det är någon av dem inte Måns. Måns, är det du? Är det du Måns? Nej, det var det inte. Men det kommer jättemånga. Det måste vara Måns. I stora klungor kanske Måns gömmer sig. För att han döljer att han är med i Illuminati. Men nu kommer han. Säkert. Men det kommer en jättestor klunga. Det måste vara Måns här. Är det någon Måns? Måns! Är det någon Måns? Måns. Det kan vara Måns. Är det Måns? Det var inte Måns. Men. Kommer en till stor klunga. Här springer de. De springer snabbt som attan. Så de försöker verkligen komma i mål. Det är riktigt många som kommer nu. Det är här alla är. Det borde vara Måns här någonstans. Det måste vara det. Det kommer väldigt många. Jämfört med de första då var det inte så många. Kommer några i taget. Nu springer vi ner vid vattnet. Och ja. Det ser lite trevligt ut. Det är lite mindre än en mil kvar. Och undrar vad som händer.